Jag ville göra någonting annorlunda, någonting som stack ut och tänkte liksom lite annorlunda banor. Tänka utanför boxen eller vad det är man brukar säga. Va? Hallå, hallå! Tjena! Läget? Fan det är fint. Kan inte bättre bli. Hörru, det var en fantastiskt vacker bil. Den här såg jag när jag var liten. Var någonstans? I Bilsport eller i Power eller i Wheels? Eller? Ja, någon av tiden. Bilsport förmodligen. Ja, 2586 var premiären. Visades den första gången i tidningen. Power gjorde ett dubbelreportage på mig och min kompis Peter Plåt-Oskar Oskarsson när han byggde sin Volvo Plåtcab på Summer Meet. Och sen kom ju då Wheels också i nummer 1, 87 med den. Reportaget gjordes i samband faktiskt med Power Meet på Kinnekulle 86. Men det är jätteroligt att en sån här gammal bil kommer ut igen. Jag har ju försökt att bevara den. Jag menar, någon måste ju representera 80-talet. Och, ja, den här är original ombyggd, alltså den är inte ändrad på 35 år. Det är samma lackering, det är samma utrustning, samma ägare. Låt vara att både ägaren och bilen har blivit något skröpligare, men vad fan, det får man bjuda på. Jag brukar säga, det är så jävla roligt att sitta på en stol här några meter från bilen och lyssna vad folk säger. Fan, man kan få reda på saker som man inte själv hade en aning om. Men hur kom idén till den här bilen då? Ja, en lång historia, en jävligt lång historia. Jag jobbade ju som billackerare hemma i Nybro då på 70- och 80-talet. Hjälpte många andra killar med lacken på deras bilar, va. Och sen hade man ju en gamla skröplig 140 som man åkte till och från jobbet med. Och den här bilen kom jag över. Det var en lokal Saab-handlare hemma i Nybro som hade bytt in den. Förra ägaren från Skärholmen i Stockholm, så jag vet fan hur den hade hamnat i Nybro av alla platser i Sverige. Men ja, jag köpte den där, det var väl dittills dyraste bruksbilen och tror jag fick ge 3,8 för den. Och satte igång och började laga rost och härja lite då. Va? Sen existerade den i tidigare utförande som rullade 1983. Då kom jag tvåa här i 141-klassen med den och då var man ju jävligt inspirerad och sugen. Va? Så meningen var väl egentligen att jag bara skulle göra i ordning motorrummet på den. Men så lyckades jag sjunga till mig ett 400 kvadratmeter stort garage där då ett sånt här riktigt galet bilbyggargäng som senare fick namnet Nyboligan etablerades. Och det blev, förstår du, rena jävla dominoeffekten i det där garaget. Va? För börjades det liksom igen ändå smyga lite grann med en skärmbredning, ja, sen blev det värre och värre och värre. Och gissa vem som stod längst in? Jo, det var jag. Så vartefter man började rota där och insåg ju liksom att motorrummet kommer ju för fan att bli bättre än karossen var utvändigt. För det var inte riktigt samma lackering och så här vidare. Det var lite mer original i linjerna på den tiden. Va? Men man stod där liksom med vinkelslipen på lågvarv och funderade liksom, vad hittar jag på då? Då kom idén med att vinkla framrutan. För just då hade ju Volvo släppt 700-modellen och jag tyckte vinkeln på framrutan på 700 var snygg. Ja, god lutning på den där vill jag ha på 140, men jag vill inte sänka taket. Jag vill bara vinkla framrutan. Mycket räknande och funderande och härjande där fram och tillbaka. Jag var tvungen att ta 27 mm på B-stolparna och så såg jag ett snitt längst bak. Bara för att liksom få ihop taket igen när jag liksom hade brutit ner. Så jag ska, om du tänker dig, torpedväggen och sen uppe på A-stolpen med rutan kvar i ramen. Och sen bara böjde jag hela jävla kassetten ner till jag fick den vinkeln jag tyckte jag ville ha. Sen svetsade fast skiten. Likadant det här idén med felvända huven, det var ju också en galen idé där. Man stod och tänkte liksom Vallåkra. Här står då bilarna parkerade i olika klasser. 140, 160, 240 och ja. Och sen, många har ju huven öppen för att visa sina motorrum. Och sen någonstans långt bort, där står en jävel som har huven öppen åt andra hållet. Då blir man ju naturligtvis nyfiken. Plus att det står en massa folk redan omkring bilen. För det vet man ju som gammal reporter och fotograf att man ska ju gå dit det är folksamling, för där finns det någonting intressant. Så jag hämtade mycket inspiration från USA. Kollade då vinnarbilar på Grand National, Oakland Roadster Show, Street Machine Nats och så här. Va? Detaljstuderade vad de hade gjort med sina bilar. Upptäckte att mycket guldförgyllning, det är ju liksom, det sticker ut. Va? Och dolda elkablar, relä och annat skit bort med att in i kofferten eller på dolda ställen. Rena linjer. Va? Sen försökte jag liksom bygga det här genom hela bilen. Va? Hitta detaljer som så att säga går igen. Och just de här ribborna, de finns ju som sagt på ventilkåpan, batterikåpan, bakljusen, jalusit. Ja, till och med pionerhögtalarna på hatthyllan bak är ju ribbor på. Va?
Och sånt är ju roligt. Det löper en tetblå tråd genom hela bilen kan man säga. Tetblå det är alltså en signum för mig, Håkan Molle Molin och mina kulörer. Va? Och allting började egentligen med, ska du veta, att min mor Inga Molin köpte en sån här liten blå prydnadsburk i glas och ställde hemma i köksfönstret när jag höll på med Volvo. Jag satt och sneglade på den där färgen. Jag kunde liksom inte precisera, är den blå, är den lila, är den röd eller vad är det för färg? Jag retade mig på den där färgen. Och vi har ett uttryck, tetig, någonting som man liksom tycker är väldigt retfullt eller argt eller någonting. Va? Jag sa till mig själv, den där färgen ska jag ha. Så det var ju ett evigt laborerande med de kulör som fanns då på början av 80-talet. 2K akryl och basfärger och klarlack och gud vet allt. Va? Så man höll ju på jobbet och testade och experimenterade. Jag hade bland annat en motorcykelskärm, en välvd yta för att man kan få fram den här flip-flop-effekten som det kallas för när man betraktar en kulör från olika håll och se hur pigmenten reagerar. Va? Det ligger väl ungefär gissningsvis 70 lag lackmaterial på bilen. Oj då. Och sen är allt då gjort med freehand airbrush. Det är ju motiv alltså i stort sett på alla ytor utom yttertaket. Däremot lackade jag in i taket på plats. Ska nogsamt tilläggas. Det var inte det lättaste. Sen hade jag sånt flyt för att grannar med den billackeringen jag jobbade på i Nybro var ett motorrenoveringsföretag som heter Nybro Motorrenovering. Så jag vet inte hur det där gick till, men vi gjorde i alla fall en deal så att de tog hand om allt invändigt i motorn. Jag befattar mig inte med sånt motor, jag har aldrig varit intresserad. Jag var den enda på skolan som åkte otrimmad moped. Men å andra sidan så hade jag skolans blankaste moped, det var ingen jävel som kom att det. Nej, minsann. Och Ebbe och Håkan Alexson då med firman Nybro Motorrenovering, de fick ta hand om motorn. Jag sa, jag vill ha en bra gatmotor, sa jag. Den ska gå i alla lägen, den ska klara en cruising på 2 timmar, den ska hålla jämnt med jänkebilarna här i stan. Ja, men det är inga problem, sa de. Då vet vi precis vad vi ska lägga i den där knotan där. Så slapp man ju ett moment. Va? Då kunde jag liksom i lugn och ro fundera och fokusera på hur ska det se ut. Vilken del ska vara lackad, vilken del ska vara guldförgylld, vilken del ska vara polerad aluminium, vilken del ska vara rostfritt. Och tänkte igenom steg för steg för steg för steg för steg hela motorrummet. Så allting har jag liksom designat här inne i skallen. Och sen gällde det ju bara att försöka favorisera det och omsätta det i praktiken. Men hur kom idén till inredningen då? Ja, också ribbor och sen var det ju mycket plysch och sånt här på 80-talet. Man vill ju liksom hålla det stuket. Va? Och man satt där och funderade och den detaljen ska vara si och den detaljen ska vara så. Och, ja, det ena gav det andra. Sen hade vi ju kontakt med ett företag utanför Broakulla som heter AMB Plast. Som var speciella och unika i Norden för vakuummetallisering av olika föremål. Dragkroksknoppar exempelvis, klähängare, VVS-detaljer och sånt här. Va? Så de körde liksom plastdetaljen eller ja, beroende på underlag i en vakuumkammare där man också hade silverampuller som på elektrisk väg finfördelades i ett ångmoln. Så varje yta som var inne i den här vakuumkammaren blev ju så att säga blank. Va? Sen kunde inte jag hålla mig när man fick delarna från trumman och började experimentera och lägga olika färger ovanpå den här förkromade ytan. Då. För att exempelvis man tittar på fälgarna på den här bilen eller backspeglarna, det är lackat alltså direkt på kromet. Och det går inte att lacka på krom har folk sagt, men jag vet inte. Jag har suttit sedan 87. Fälgarna lackade jag vintern 86-87. Och det kom så av att jag låg hemma och funderade. Hur fan skulle det bli att dra Candy direkt på kromet? Jag kunde inte släppa idén. Så det var bara att kliva upp på med kläderna ner till bösseridsgaraget och hämta fälgarna upp med dem till jobbet. Och sen då klinisk rengöring. Alla medicament jag kunde hitta på jobbet. Det skulle vara liksom rent. 100% operationsrum. Och sen började jag bottna med ren klarlack. Jag spädde lite extra med snabb tinn och drog på det. Va? Sen hämtade jag då mina mixerkulörer och blandade upp dem ungefär den tonen och den viskositeten jag ville ha. Och sen under högt tryck stod jag liksom och silade, luftade färgen. Mycket luft, lite färg. Försiktigt, försiktigt, försiktigt. Lager på lager på lager på lager. Till slut tyckte jag att där har vi nyansen. Nu sätter vi stopp. Och ja, jag har hängt med sedan 87. Ett jalusi som går ända ut till dropprännan. Jag tror inte ni har sett det tidigare. Det var ju då under byggtiden när man stod och funderade. Ska jag ha kvar dropprännan eller ska jag ta bort dem eller hur ska jag göra? Va? Så fanns det en kille som heter Gerhard Arvidsson från Dingle som hade gjort en Opel-rekord.
Jävligt snygg bil, silverflake och motiv och grejer. Han hade byggt ett eget jalusiplåt. Väldigt snyggt jalusi måste jag säga. För mitten hade han liksom dragit ut i en spets. Va? Och det kunde man liksom inte smälta. Så jag började fundera det om man skulle ta och förlänga helt enkelt jalusiet och dra det ända ut och använda dropprännan som lite stöd. Va? Så hade jag ju en superrutten Volvo 142 som jag åkte med till och från jobbet. Så de fick ju tjänstgöra som mall. Så jag köpte ett likadant jalusi som det jag hade. Va? Och sen kapade jag ur mittsektionerna och byggde egna hörnor då med hjälp av glasfiber, armering och väv och plast och hörnvitt allt. Va? Sen var det här på Vallåkarträffen, att om det var 86 eller om det var 87, för att i första utförandet på jalusiet hade jag sparat loggan här, termoform. Och så satt jag då på min stol några meter från bilen och då kommer det en gentleman kan man säga. Alltså, han var propert klädd, typisk säljare liksom. Han stod och tittade länge på jalusiet. Sen tittade han på mig och så frågade han, är det din bil? Sa han. Ja, sa jag. Alltså det är du din jävel som har det där jalusiet alla har ringt om. Det visade sig att han jobbar som säljare på Termoform. Han fattade ju ingenting när folk började ringa. Du, jag vill ha det där jalusiet som går ännu ut till dropprännorna. Det är Termoform-jalusi, det har jag sett, det står på det. Ja. Ja, men. Ja, stod man ju också och funderade. Version 1, hur en 140 ser ut bakifrån är inte så jätteupphetsande, inte i mina ögon i alla fall. Utan, nej. Och det där med ribbor va. Jag satt och skissade lite grann, tänkte först Ford Mustang, men där är ju liksom ribborna, vad ska man säga, vertikala va. Det gör att bilen ser hög ut. Du tittar liksom så va. Firebird. Horisontella. Rabada. Sen fick jag nys om att det hade skett en allvarlig olycka på 25an mellan Nybro och Kalmar. En kille med en Pontiac Firebird som hade frontsmält. Han klarade sig i och för sig, va? Bilen gick ju till Nyärdeskroten i Kalmar. Så jag ringde dit och frågade, ni har en Firebird, en frontsmäll va? Bakar en hel? Ja, sa de. Du, de bakljusen som sitter på den kan ni betrakta som köpta. Jag kommer och hämtar dem. Och sen hem då och börja placera in dem och härja va. Och sen när man väl hade gjort det liksom, ja, kanske skulle fälla in nummerplåten också när man ändå är igång där bak och banka och detta va och så vidare. Och ja, det blev inte så tokigt. Och bara tanklocket är ju också en pervers idé jag fick. Istället för original 140 då när man liksom skruvar fast. Det sitter ju mitt i karossvikningen eller hur jag ska säga va. Nej, det blev ett tanklock från en Ford. Jag tror det var en Consul eller en Taunus eller någonting. Men det var ju helt flat va. Så jag fick ju själv bygga den här jäkla karossribban i tanklocket. Och sen satte man ju naturligtvis en solenoid på insidan. För allting skulle ju ha elektrisk öppning. Badump! Corvetten har ju då handtag där du liksom trycker ner den här lilla kromade fläppen eller läppen eller bygeln och sen öppnar du dörren. Va? Där satt man ju liksom och sneglade på, skulle inte jag kunna göra någonting liknande på 140 då om jag tar 240s handtag, sen vänder jag dem om. Jag tycker det är rätt smidigt för att det är bara lägga näven så här i handtaget och dra till och då även öppnar sig. Men också delad taklucka har du. Ja, den är ju exklusiv. Regemas tvådelade T-topp. Vi är väl ett par få i Sverige som har just den takluckan. Sen då lät jag en gravör på Orrefors glasbruk. Kommer ju från glasriket. Va? Nybro det är ju glasrikets huvudstad. Känd då för Kosta, Boda, Orrefors, Pukeberg, Ängshyttan, Åhyttan, Målerås överallt. Va? Så hon fick gravera glasluckorna åt mig. Man måste ju liksom visa sitt ursprung tycker jag. Och så skylten bak då alltså. Denna bil är ombyggd för nöjes skull. Många har ju frågat, varför har du gjort så här? Jag tycker det är kul. Så det är ju ofta medias favorit den där skylten. Den har figurerat i många sammanhang. Jag jobbade ju mycket ihop med Bilsports illustratör Löss. Som är en fena på att teckna och hålla på och lida. Vi hade mycket såna här inspirationsartiklar i Bilsport där vi liksom presenterade häftiga idéer. Va? Det var faktiskt en del killar som nappade på de idéerna som vi presenterade så att bilarna uppstod i verkligheten. Kul, kul! Men hur mycket hinner du köra då varje sommar? Nu för tiden blir det väl inte så mycket va, men förr vet du, då åkte man ju i stort sett varje helg fanns det ju någon utställning. Det var ju många arrangörer som ringde och tjatade och ville ha den, så lite nagplåst och så här va. Vilken fantastisk bil. Tusen tack för att du har tagit tid att visa upp den. Inga problem, jag gör det för er skull. Det är alltid roligt att köta för varan. Någon måste ju representera 80-talet. Ja, jag försöker göra så gott jag kan. Ja, du har det verkligen gjort så att säga. Tack så mycket.